Du fick inte lov att gå. Vadå? Fick inte lov att gå. Fick inte lov att gå från det färdigt. Nej, slut. Ta igen. Du åker fyra. Nej. Du kom inte färdigt då. Vänta nu. Skjutte för att annars. Kör, kom sen, kom sen. Det är därför närmare än tuben här. Vad är en mörk bunta och sånt? Nej, valla, absolut, she's so well. Vad är en dunk? Ja, Mustafa, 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 vi måste ha kallat den här. Helio! Wait, wait! Du måste stoppa matchen, du måste bara gå. Så är det. Very good.
11/7 بدي له يتمدل هنا لا